Sanningen om läggmatchen i Robinson, Fredrik gav bort vinsten. Hur kunde Robinson Fredrik bli glad när han förlorade duellen mot Paul? Svaret är enkelt, det var en läggmatch. Nu berättar Fredrik för Hent varför han valde att ge bort vinsten. Den här Robinson-veckan är över och den har gått ut på att utse fyra deltagare som ska tävla mot fyra gränsländare i ördesdueller. Fredrik Bålander, 40, blev en av dem som skulle möta en gränsländare. Men vad tittarna inte fick se var att han hade viskat till Paul Schaconats, 30, och att han kommer lägga sig. Grattis Paul, säger Anders Lundin i programmet när Paul vunnit stort över Fredrik. Det är du väl värd alltså. Du har varit skadad och allt det där, så jag ville att du skulle komma in, säger Fredrik och kramar om Paul. Fredrik avslöjar sanningen om läggmatchen. I programmet berättar Fredrik att allt känns jättebra, trots att han precis åkte Robinson. Mina tankar går så här att det känns jättebra att Paul får komma in i Robinson igen, det ville jag faktiskt istället för mig. Jag är inte så här dålig på att få upp kokosnötter ska jag säga, säger han. När Hent når Fredrik bekräftar han att det var en läggmatch. Jag ville att Paul skulle komma in i Robinson. Jag kände att jag var klar där. Jag kände att jag ville göra någonting annat och Paul hade inte fått någon chans i Robinson överhuvudtaget. Eftersom han skadade handen i princip första dagen, säger Fredrik och fortsätter. Jag hade ändå varit där betydligt mycket längre honom och jag hade tävlat på ett helt annat sätt. Jag fick uppleva Robinson på ett sätt som han inte fick göra eftersom han inte kunde använda händerna. När de satt på bänkarna vände sig Fredrik mot Paul och viskade i hans öra, du kör precis hur du vill, men du är välkommen tillbaka in i Robinson. Grattis! Så ja, jag gav min plats i Robinson till Paul. Därför lägger sig Fredrik den första Robinson-tävlingarna. Nu kommer säkert vissa tittare tro att Fredrik inte vågade stå för sin förlust. Men det är något han avfärdar direkt. Det har blivit en sån grej med mig. Han vågar inte, han vill inte, folk gissar, folk tror. Men när man frågar mig rakt ut blir alla så här, ja här var det så där. Det här är dock inte första gången Fredrik lägger sig i tävlingar och detta har lett till att tittarna börjat ifrågasätta om han verkligen är en tävlingsperson. Det är många som har frågat om läggtävlingarna. Men man måste ju också förstå att det här att jag lägger mig behöver ju inte betyda att jag inte är en tävlingsmänniska. Det kanske tvärtom innebär att jag är en tävlingsmänniska, förklarar Fredrik för Hent och tillägger. Alltså det finns ju alltid en plan, jag lägger ju mig inte för att jag vill vila eller för att jag inte pallar. Utan det finns ju en plan varför jag lägger mig.